en podcast från Aftonbladet. Svenska kronan har det tungt just nu. Den svenska kronan fortsätter att tappa i värde mot euron och är på rekordsvaga nivåer. Ja, det går trögt för vår svenska krona och den har visat sig rekordsvag mot euron. När jag säger det här så är en euro lika med 11,76 kronor. Ser vi på effekter av det här för sommaren så innebär det att det kommer bli dyrare för oss svenskar att turista i Europa. Men det är också ett guldläge för turister att komma hit. Men nu har vi en svag krona och då betyder det att fler utländska besökare kan komma hit istället. Vad betyder det för den svenska ekonomin? Och på längre sikt, vad behövs för att få kronan starkare? Vad blir det för konsekvenser om den fortsätter vara svag? Och hade allt kunnat lösa sig om Sverige anslöt till euro? Du lyssnar på Aftonbladet Daily. Jag heter Eva Eriksson. Gäste, Andreas Cervenka, ekonomikommentator på Aftonbladet. Den svenska kronan mår ju inte sådär jättebra, får man ju säga. De senaste dagarna har det noterats mot den svagaste nivån mot euron någonsin sedan euron skapades. Och vi har också tappat mot nästan alla valutor i världen med några få undantag det senaste året. Så att den svenska kronan är jättesvag och i en liksom lång utförsbacke. Varför är den svenska kronan så svag? Det finns en hel del olika teorier om det. Man ska väl säga att det är ingen som riktigt vet. Det är svårt att säga, peka på någon enskild faktor. Det är oftast liksom olika saker som samverkar. Men jag skulle säga på kort sikt så tror jag det spelar ganska stor roll att det finns en oro utomlands för den svenska fastighetsmarknaden, de svenska fastighetsbolagen och även bostadsmarknaden. Att vi helt enkelt har lånat för mycket pengar och att det kan bli mycket problem med det. Så att, det tror jag skulle säga är en orsak på kort sikt. Vad skulle du ändå säga då är, finns det då en faktor som du skulle säga det här är största anledningen till att värdet pressas ner just nu? Nej, jag tror att de olika teorierna, och det beror också på vilken tidsperspektiv man har. Men jag skulle säga de senaste 10 åren så en viktig orsak är att vi har haft så låg ränta i Sverige. Och det fungerar så att om vi har låg ränta så får ju utländska placerare sämre avkastning på att köpa svenska tillgångar, till exempel obligationer, det vill säga att låna ut pengar, än om man investerar i andra länder. Och nu är ju ränteskillnaden mellan Sverige och USA till exempel ganska stor. Så det är mindre intresse av att köpa svenska tillgångar. Och det var ju ganska många år som Riksbanken egentligen ville ha en svag krona. Riksbanken försökte då få upp inflationen. Och när kronan är svag så stiger inflationen eftersom det blir dyrare för oss att importera från utlandet. Och det här har gjort att man har sett från utlandet att svenska riksbanken inte bryr sig så mycket om den svenska kronan. Och att vi gärna har en svensk krona. Och det är en teori till varför den är så svag. Och sen handlar det kanske om synen på Sverige totalt sett. Men jag tror också att det finns en oro för att Sverige har blåst upp lite av en bubbla på hemmaplan. Och man kan också säga att när det är oroliga tider som det ändå varit det senaste året så tenderar små valutor att förlora. Man säljer av valutor för mindre länder och satsar hellre på de stabila stora valutorna som dollar, euro, brittiska pund och så vidare. Om vi då jämför oss då till exempel med kronan till euron eller till amerikanska dollarn, hur står sig kronan? Ja, den har ju tappat under väldigt lång tid egentligen. Mot euron har det senaste året tappat ungefär 11%. Men på 10 år hela 35%. Och mot dollarn är det nästan ännu mer dramatiskt. Där har den tappat på 10 år 62% av värdet. Det vill säga att för 10 år sedan så kostade en dollar under 7 kronor, 6,70 ungefär. Nu kostar den 10,80. Och en euro idag är runt 11,80. Kostade för 10 år sedan 8,60. Så att det är ganska dramatiska förändringar. Valutor brukar inte svänga så där jättemycket. Men vi har tappat mark, helt klart.
Jag vill också kolla lite på en jämförelse när det kommer till de som står oss närmast. Så kanske det inte är, men om vi jämför oss med de övriga nordiska länderna, hur står sig Sverige när det kommer då till valuta? Ja, när det är Danmark så har vi tappat väldigt mycket, och det beror på att den danska kronan är knuten till euron. Så där har vi tappat i takt med att då euron har stärkt mot kronan. Så att idag kostar en dansk krona nästan 1,60, medan den för 10 år sedan kostade 1,15 ungefär. Så att det är betydligt dyrare att gå på Tivoli i Köpenhamn än det var för några år sedan. Finland har ju då euro, så där är det samma fenomen. Och den enda egentligen valutan som vi har stärkt sig mot är den norska kronan, som också har gått väldigt svagt. Så att det är väl det land som den svenska kronan fortfarande står sig lite grann emot. Hur kommer det sig att Norge har det så tufft? Ja, det är också lite av ett mysterium, och det är lite så med valuta. Det är inte alltid rätt att peka på orsaker, men det är också, tror jag, ett litet symptom av att det är en liten valuta. Det är ett ganska litet land och lite valuta i jämförelse med då euro, dollar, och i liksom oroliga tider. Det har ändå varit bankkris tidigare år, det är liksom ganska geopolitiskt oroligt med krig, så tenderar det småvalutor att få stryk. Men det finns kanske också andra orsaker. Även Norge har ju en ganska upplåst bostadsmarknad, och det är också en ekonomi som är väldigt beroende av inkomster från olja och gas, och det kan man tänka sig att man ser att det kanske inte är någon, att det, intresset minskar för att investera i den typen av tillgångar. Vilka är vinnarna och förlorarna nu när kronan är svag? Aftonbladet Daily är strax tillbaks. Hej, du har väl inte missat att du kan spela på fler saker än sport hos Unibet? Hitta schyssta odds på underhållning eller upptäck vårt svenska online-casino med ett enormt utbud av populära slots och kasinospel. Välkommen till Unibet. Av spelare, för spelare. För dig över 18 år, stödlinjen.se. Det är ju rätt skönt med billigt ändå. Men det är också skönt med billigt som är snabbt, smidigt och enkelt. Där du dessutom kan spara surfen. Ja, som ett mobilabonnemang från Hallon helt enkelt. Där du alltid får mer än billig surf. Skaffa idag på hallon.se. Om man då tar svenska kronan, vem är vinnare respektive förlorare i den här då nedåtgående trenden för den svenska kronan? Traditionellt sett har alltid svenska industrin varit vinnare, därför att om man tillverkar saker, har fabriker i Sverige, har liksom kostnader i kronor men säljer i en annan valuta, till exempel dollar eller euro, så får man in betydligt mer pengar, och vinsten stiger automatiskt när kronan sjunker. Nu har det ändrats lite grann, så att jag skulle säga att den enda väldigt tydliga industrin som är vinnare är skogsindustrin, för där kan man ju inte ha fabriker utanför Sverige, utan där växer träd, man hugger ner dem och gör liksom pappersmassa och papper och allt annat i Sverige. Så de är en tydlig vinnare. Även en del av de stora industribolagen är vinnare. Men många industriföretag importerar numera också liksom komponenter från andra länder. Så att det är inte tydligt att de gillar en svag krona. Sen förlorarna, ja, det är ju vi konsumenter. Vi märker ju att det blir väldigt dyrt att åka utomlands. Priser på kaffet och ölen när vi lämnar Sverige stiger. Det blir också dyrare att köpa saker från utlandet, elektronik, mat, och det här bidrar till att hålla upp inflationen i Sverige jämfört med andra länder. Så att det är ju väldigt dålig timing för oss att kronan är så svag. Inför sommaren då, eller nu liksom, då kommer ju många kanske resa till Sverige. Vad innebär det för turister som reser till Sverige? Ja, för dem är det ju jättebilligt. Det är nästan så att lite grann som vi svenskar åkte till länder i Östeuropa i slutet på 80-talet och var så kallade valutaturister, så är en hel del turister, tror jag, som kommer välja Sverige på grund av att man ser att det är billigt, inte minst amerikaner, men även från länder i Europa, så har ju Sverige blivit liksom relativt sett betydligt billigare att semestra i.
Så det kan man ju tänka sig att det är en effekt. Det kan väl vara positivt för Sverige då, om det kommer in massa kapital via turister som kommer hit och spenderar mycket pengar. Ja, men precis. Det, exakt, det är en motverkare. Det är lite så med valutan att det är liksom gungor och karuseller. Det man förlorar på ett sätt kan man vinna på ett annat sätt. Och visst, om det kommer många turister som också då växlar in till svenska kronor så är det positivt och spenderar massa pengar här. Så det är en sak. Och tidigare när det varit lågkonjunktur så har ju egentligen den svaga svenska kronan hjälpt oss att komma ur den lågkonjunkturen lite snabbare än vad vi annars hade gjort. Och så. De senaste 10 åren, de har ju då beskrivits som ett så kallat förlorat decennium för den svenska kronan. Liksom, varför har det gått så trögt för vår valuta? Ja, men en teori är just att man då från Riksbankens sida, som ju har hand om liksom värdet på pengar i Sverige och även liksom indirekt värdet på den svenska kronan, har inte brytt sig om kronan särskilt mycket och snarare sett att det var bra att den varit svag. För att under många år så hade man ju problem att få upp inflationen till det här målet 2%. Nu är det ju precis tvärtom, som alla vet. Nu är inflationen alldeles för hög och då är det här ett jätteproblem. Men under lång tid var det så att man ville ha en svag krona, och då kanske utländska investerare vande sig vid att Sverige är ett land där man inte bryr sig om valutan, så det är väl ingenting att satsa på. Så att man vill ju inte placera i länder där man också kan förlora pengar bara på att valutan förändras. Det ökar ju liksom risken. Så det är en sån ganska trolig orsak till den här långa utförslöpan. Vad krävs för att den svenska kronan ska vända riktning? Ja, jag tror att det krävs två saker. På kort sikt så tror jag att det krävs att liksom marknaden för fastigheter stabiliseras lite grann, så att man vet var den här bubblan tar vägen och hur illa det kommer bli, för att utländska investerare ska vilja satsa i Sverige igen. Sen så tror jag det handlar mycket om Riksbanken, hur Riksbanken förhåller sig till kronan. Och vad de gör med räntan förstås, men också hur de ser på kronan. Om de ser att en svag krona är ett problem och till och med kan tänka sig att stödköpa eller göra saker för att stärka kronan. För att då på det sättet få ner den höga inflationen vi har. Så att det är två olika saker. Men på kort sikt så tror jag det är väldigt mycket fokus utlandet på Sverige, svenska höga skuldsättningen, svenska fastighetsbolag och så vidare. Man kan också se i statistiken att utländska placerare har sålt väldigt mycket svenska tillgångar. Lånar ut mindre till svenska banker till exempel. Och det är ju en indikation på att man är lite oroad för det läget vi befinner oss i. Men vad blir det för konsekvenser för Sverige ifall kronan fortsätter vara svag? Ja, det är inte bra för bilden av Sverige. Man kan ju undra sig då, om man sitter liksom i London eller New York, så här, vad är det för fel på Sverige egentligen? Varför vill ingen äga den svenska kronan? Så det blir liksom en liten självförstärkande spiral neråt. Och då minskar ju intresset att investera i Sverige, och då sjunker kronan ännu mer och så vidare. Så att, det är inte bra för vår image. Och sen är det klart att det blir inte bra heller för många svenska företag, privatpersoner får också problem när kronan är så svag. Om man importerar till exempel så blir det jättedyrt vissa varor. Och det är också ett problem eftersom många råvaror i världen, som olja och annat, brukar prissätta sig till exempel dollar. Och om då svenska kronan är väldigt svag, då blir det liksom en evig förlust för Sverige, att vi hela tiden måste betala mer än andra länder för viktiga råvaror och så. Så att det är ju ganska viktigt att vi får lite ordning på den här valutan. Vi sa ju nej till att vara med i euron för 20 år sedan. Då stod ju euron under 9 kronor och nu alltså snart nära 12 kronor. Så att det har hänt ganska mycket. Hade vi kunnat komma runt, alltså rent teoretiskt, hade vi kunnat komma runt problemet genom att ha euro? Ja och nej. Nu är det ju en del som säger att det var ett misstag att inte binda till euro. Men det innebär ju också med många andra saker. Att man måste komma ihåg att euron hade ju väldigt stora problem 2011 och 2012. Och då var vi väldigt glada för att inte vara en del av euron. Så jag skulle nog säga att det handlar inte så mycket om euron, utan mer om Sverige. De liksom specifika problem som jag fått i Sverige och som jag skapat mycket på egen hand.
Till exempel den här alldeles för höga skuldsättningen som vi har. Så att jag tror att det är kanske mer, det är nog bättre att fokusera på det skulle jag tro än att börja prata mer om euron. Det sa Andreas Cervenka, ekonomikommentator på Aftonbladet. Du har lyssnat på Aftonbladet Daily med mig Eva Eriksson och vi hörs snart igen. Höga bolåneräntor och stigande priser på mat med mer än 20% senaste året. El och bensin. Den senaste tidens ekonomiska läge känns i många plånböcker. Tuffa tider kräver mer av dig och din privatekonomi, men ger också möjligheter. Med Rockers app kan du få ut mer av din lön. Få en diagnos på din ekonomiska hälsa och få färdiga recept som hjälper dig att få koll på vart dina pengar tar vägen. Det som tidigare krävt Excel-filer och framförallt tid tar Rocker-appen hand om och du får automatiskt ett förslag på en personlig budget så att du kan lägga tid på annat. Och just nu erbjuder Rocker gratis uppgradering till premium i 6 månader för nya kunder. Så slipper du växlingsavgifter när du är ute och reser och får en högre ränta på dina sparade pengar. Ladda ner Rocker nu, där appar finns. Rocker, för en bättre ekonomisk hälsa. Turo is the world's largest car sharing marketplace. With Turo, you can book any car you want, wherever you want it, from a community of local hosts. Browse a huge selection of vehicles for just about any occasion or budget. Book an SUV or minivan for a family road trip, a pickup truck for some errands, or even test drive an EV. Every trip is backed by liability insurance. Terms, conditions, and exclusions apply. Find your drive. Forget boring rental cars at Turo.com. Du har lyssnat på en podcast från Aftonbladet. Ansvarig utgivare är Lena K. Samuelsson. Höga bolåneräntor och stigande priser på mat med mer än 20% senaste året. El och bensin. Den senaste tidens ekonomiska läge känns i många plånböcker. Tuffa tider kräver mer av dig och din privatekonomi, men ger också möjligheter. Med Rockers app kan du få ut mer av din lön. Få en diagnos på din ekonomiska hälsa och få färdiga recept som hjälper dig att få koll på vart dina pengar tar vägen. Det som tidigare krävt Excel-filer och framförallt tid tar Rocker-appen hand om och du får automatiskt ett förslag på en personlig budget så att du kan lägga tid på annat. Och just nu erbjuder Rocker gratis uppgradering till premium i 6 månader för nya kunder. Så slipper du växlingsavgifter när du är ute och reser och får en högre ränta på dina sparade pengar. Ladda ner Rocker nu, där appar finns. Rocker, för en bättre ekonomisk hälsa. Hej! Nu är det rea på IKEA. Upp till 50% på allt från gosiga plädar och soliga utemöbler till smidiga bäddsoffor. Rean pågår från 19 juni fram till 2 juli. Både i våra varuhus och på IKEA.se. Vi ses på IKEA!